Hejsan hejsan, idag tänker jag göra en ny video och jag kommer inte göra så jättemycket speciella saker egentligen. Jag ska bland annat köpa mitt hår och sen så ska jag köpa ett par bra som kommer bli till min outfit som jag... Ja, det är det enda jag saknar till den här outfiten. Så jag tänkte att ja, vi rider iväg och fixar det. Under tiden så kommer jag prata lite om allmänna saker. Och jag ska på Instagram att jag ska nämna typ en secrets thing. Men det första jag tänkte prata om, det är något jag har reflekterat ganska mycket om. Och det är, förra videon så såg några av mina starcoins och många har nämnt det till mig. Det är inte starcoins som gör mig till den jag är. Det är bara förtydligande det. Och jag är ingen sån som är beroende av att köpa nya hästar 24-7, utan jag köper när jag vill ha och när det behövs. Eller behövs och behövs. Det är inget jag skulle kunna klara mig utan det. Och ibland så kan det vara jobbigt när folk går och nämner mina stargoys. Just för att jag är en sån här som är rädd för hackers, även fast hackers inte finns. Jag har också haft lite debatt om min Instagram. Nu ska jag fixa mitt hår. Jag bröt ut ett svart hår under Disney-veckan som DM hade. Men jag hatar svart hår fruktansvärt mycket. Oj, fel butik. Oops. Ja, klockan är 8:30 nu. Så jag är lite trött. Jag har precis haft en event med klubben. Så, nu ska jag se. Där är det. Så, äntligen har jag fått tillbaka min fina hårfärg. Så, och nu är jag tillbaka. Alltså, jag vet inte. Det är inte så många uppmärksammat att jag börjat hårfärg. Men nu, äntligen, jag tillbaka det. Om ni tycker att det surrar så är det på grund av att min dator inte kylas ner ikväll. Jag vet inte varför. Ja, nu ska vi iväg till York City och köpa kvadratet. Och jag gör den här videon på grund av att jag har maxat Starcoins just nu. Så jag har maxat BS. Jag menar. Så jag tänkte att, why not, kör vi ner och visar jag lite min vardag. Ja. Ja, det var ganska bra där. Så. Där. Nu ska vi in här och köpa. Just ja. Hemligheten kommer jag ta när jag är klar med shoppingen. Och sen har jag fått lite påstötningar av en person som stal min bild. Det är löst nu då, men hon stal min bild. Och sen när jag sa ifrån att hon skulle ta bort bilden så anklagade hon mig för att ovårda språk. Jag faktiskt skrev på formellt språk till henne. Och så sa hon att jag var dålig klubbägare, ledare, inte ägare, ledare. Och så vidare. Och det jag sköter med DM, det kör jag väldigt seriöst. Jag menar verkligen seriöst. Jag jobbar med DM antal timmar per vecka. Minst 3 timmar per dag jobbar jag med planering, eventhållning, allmän skötsel. Så det jag gör med min klubb som jag hjälper till och fattar med Differenstein, det är mycket seriöst. Jag vill inte att folk klankar på hur jag pratar det. Det är liksom min klubbs en grej. Och just det här med att folk har stulit bilder stör mig extremt mycket. Ni kan nog inte ana hur mycket irriterande jag är.
Men jag tänkte visa er outfiten som jag har nu komponerat ihop. Jag hoppas allting passar. Jag har inte kunnat se den i helhet eftersom ni får följa med mig nu och se den. Så. Och jag tänkte klippa här så ska jag leta fram rätt tröja. Så, nu har jag hittat tröjan. Åh nej, jag glömde benen då. Jag kan inte ha den här fritt utan benen nu. Där har också att jag valde den här hästen och inte Cherry. För Cherry är inte så mycket på benen nu. Jag tycker det är synd. Det är helt. Och jag hoppas verkligen att den här outfiten går ihop. Annars kommer jag få... Jag kommer nu ha den. Let's see. Lite offsides. Nej, tröjan passar inte riktigt. Tusen också. Och vi får se. Alltså jag tycker ju att det hade blivit snyggt med en kavajfägg och så. Jag är inte den som vill inte kavaj. Men, ja. Därför jag nöjer mig ändå. Jag tycker att outfiten är fin. Och varför visar jag den här outfiten? Och varför köper jag den just nu? Jo, det är nämligen så att jag har beslutat att nästa hästköp jag gör kommer ni få välja häst. Eller jag kommer att ta ut 8 stycken hästar som jag kan möjligen rekommendera mitt stall. Och sedan kommer ni få rösta fram vilken jag köper. Och jag har inte bestämt riktigt när jag kommer göra den videon. När det blir av köpet. Men det blir inte nu under veckan. Kanske nästa helg eller nästa vecka. Vi får se. Det beror på hur jag känner. För jag har ganska mycket med klubben just nu. Mycket planering som ligger i fokus den här veckan. Speciellt med mina höstlov så maxar man ju upp antalet event. Mer än under vanliga veckor. Och ja. Vi får se, men hemligheten är alltså att ni kommer få välja häst som jag ska köpa. Och hästens outfit kommer vara den här, så att jag vill att ni har det liksom i baktanken när ni röstar. Och mer om röstningen och allt sånt där, det sker på min Instagram som vanligt. Och Instagrammen kommer jag länka dels nedanför nu. Efteråt och sen så kommer det komma i slutet av den här videon. Och jag hoppas ni hade kul ikväll. Följa med mig lite i min vardag. Och där kommer Agnes. Eller Agge. Även kalla. Ja, nu ska jag avsluta. Så vi ses.